Mikael Rosén är förbundskapten för landslaget i öppet vattensimning. Han har 19 SM-guld. Han har vunnit Vansbrosimningen 3 gånger. Samtidigt har han själv diagnos och har många tips för hur man kan få barn med autism att bli vän med vatten. Trots dina meriter inom simning så har jag hört, om det här stämmer, att i din klass när du gick i skolan så var du den enda som inte kunde simma. Stämmer det? Ja, efter andra klass då skulle enligt klassmålen då skulle man kunna simma. Och jag var den enda som fick simma sommarsimskola då, utomhus i Fagersta där jag växte upp. Och vad jag kommer ihåg är att det var en kall sommar. Sommaren 82 måste ha varit en av de kallare. Eller så var jag en av de tunnare då. Hur kunde du liksom ta det därifrån till att bli en av Sveriges främsta simmare så att säga? Hur gick den utvecklingen till? Många som började med idrott i Fagersta, då var det bandy eller hockey. Och jag spelade hockey, men när jag var 12 brann Fagerstahallen där vi simmade. Och då fick vi träna mindre under ett år. Men vad som gjorde att det blev simningen då var att vi blev så tajta när vi åkte till grannkommunerna och tränade simning. Vi i Fagersta-gänget då. Och då blev det ganska självklart att simning blev det som var nummer ett. Och simning har många fördelar. Tjejer och killar tränar tillsammans. Man jämför sina personliga framsteg. Sådär. Och såklart att det skulle kunna vara en bra idé att köra en lagsport. Men simning är en lagsport på många sätt. Det handlar om att funka bra ihop när man är ute och tävlar. Hur många timmar var du i simhallen per dag ungefär? Liksom, hur mycket tid lade du ner på att komma så långt? När jag tränade som mest, då var det 2 timmar morgonträning och 2 timmar kvällsträning och så en timme i gymmet ungefär. Så det var ungefär 25 timmar i veckan. Du är ju känd som The Rain Man of Swimming, som du har kallat dig själv. Den titeln har ju liksom en dubbel sida. Dels är det för att du kan så otroligt mycket om simning. Definitivt kanske mest i Sverige och även på världsnivå, att du kan simningshistoria. Jag har skrivit en väldigt fin bok om simning som är verkligen heltäckande om simning. Men Rain Man syftar ju också på filmen Rain Man då med Dustin Hoffman, som har någon form av diagnos. Och du fick ju också en diagnos fast ganska sent i livet. Kan du berätta om det? Efter en svår personlig period så gjorde jag en ADHD-utredning. Och då kom man fram till att jag hade ADD och Asperger. Att jag hade specialintresse för simning, det hade nog många upptäckt före. Men i den här utredningen gjorde man ett VICE-test, som det heter. Och då visade det sig att jag hade ett ramminne, om man pratar dataspråk, på 99,9, det vill säga 1 av 1000 har lika bra ramminne som jag har. Lika stort ramminne. Ja. Det vill säga man kommer ihåg allt inom något område. Ja, alltså, ja, och så går det in någonting som till exempel att Patrik Sjöberg är född den 5 januari 1962. För övrigt samma dag som Monica Klebe-Westén som hade svensk rekord på 400 meter häck. Ja, då stannar det. Jag kunde alla tider i simning. Jag kunde annat också, men alla tider som någon hade gjort. Så Hans Kronak, som var förbundskapten, han lärde sig snabbt att kalla mig för simningens Windows 95 när vi var på landslagsläger. Som en simdator helt enkelt. Ja, ja. Men den här undersökningen visar ju då att det var ramminnet, men vad har du då svårt för? Jag tillhör ju de som kan skriva fullt på ett högskoleprov, men att packa en väska kan vara jättesvårt, så där behöver jag lite hjälp med ibland. Antingen hjälp av att jag har ett system för hur jag bär mig åt och när jag börjar med det, eller så hjälp av någon nära som pushar mig lite grann. Var det självklart för dig att liksom gå ut med, som du kallar det då, The Rain Man of Swimming, eller ville du, fanns det en period när du kände att du egentligen inte ville, du försökte bara låtsas vara i någon stor situationstecken normal och inte ville prata om
det här? Har det varit så, eller var det självklart för dig att vara öppen med det med en gång? Ja, eftersom jag fick diagnosen i vuxen ålder har det inte varit några problem. Jag har ingenting att dölja på det sättet. Men när jag gick i lågstadiet så började jag märka att det gick väldigt snabbt när vi skulle jobba. Och jag förstod inte hur andra kunde ställa frågor som de gjorde och så. Och som lök på laxen så var jag som 13-åring, då man helst vill vara en i mängden. Så var jag 190 cm lång och vägde 59 kilo. Så jag stack ut överallt. Det är kört då, en i mängden då. Ja, ja. Det fick jag lära mig att hantera på något sätt. Mm. Och då blev simningen ett bra... Det har varit ett jättebra sätt att inte sticka ut så mycket. Vi var en liten grupp och man blev sedd som individ där istället för att vara den långa konstiga där borta. Du är en lysande simtränare, kan jag intyga personligen om. Hur blir man bra på det? Hur kan man lära ut simning? Eller hur lär man ut simning snarare? Simningen och vattnet är ett främmande element. Så jag tror att en nyckel för att bli bra simmare är att man får tillbringa mycket tid i vattnet och får göra det på sina villkor. Vilket passar väldigt bra ihop med MPF och att man får göra det på sina villkor. Vilket är mer och mer modernt nu. Att idrott ska vara diversifierad. Att det inte blir så tävlingsinriktat på en gång utan man kanske mer får börja med att leka, menar du så? Eller? Ja, leka för att fatta hur kroppen påverkar vattnet och hur vattnet påverkar kroppen. Bara de senaste 10-20 åren har simträningen blivit bättre på det. Mm. Förut var det lite grann som att det var samma för alla och det var mer köra tills man blev trött än att man försökte leka sig fram och skaffa färdigheter om hur man tar sig fram i vattnet så smidigt som möjligt. Mm. Kan du ge ett exempel på det när du kanske har tränat något barn, MPF eller autism? Hur gör man då liksom första gången? Hur övertygar man det här barnet om att vattnet är din vän? Mm, jag tränade ju lite grann med Viggo, med Måns Möllers son. Måns ville ju egentligen att men kan vi inte lära honom frisim sådär, så han kan simma långt och snabbt och sådär. Ja, det kan vi göra. Men det bästa sättet är att göra någonting jag redan tycker är roligt. Och det var att dyka efter en gul ring. Det tjatade han om och det kunde han göra länge, länge, länge. Men då prövade jag att kasta den lite längre ut. Han simmade dit, lite längre ut, simmade dit och då fick det gå till på hans villkor. Så han var nöjd hela tiden. Du är simtränare. Du är med och anordnar simresor på olika sätt. Liksom. Hur gör du själv för att fungera? För att simning är självklart för dig, men vardagssaker är inte självklart. Hur gör du för att hushålla med din energi och fungera i vardagen? Ett bra sätt är att sätta ett litet schema så man vet vad man ska göra. Ju mer inrutat någonting är, desto tryggare blir det. Sen är det ganska bra att ta lite vila i form av tupplur eller till exempel ha någon form av hörlurar på sig så man kan kontrollera ljudnivåerna. Sen kanske det allra viktigaste är att ta hjälp. Ta hjälp av de nära och kära och sådär. Nu skulle jag behöva hjälp med det här för jag har lite svårt att komma igång med det här eller svårt att avsluta det här. Och ber man om hjälp av någon som man har förtroende för, då bygger man ytterligare förtroende åt bägge håll. Och det funkar jättebra, för de flesta vill ju dels hjälpa och dels få fram ett bra resultat på det man jobbar med, om det är en arbetskamrat till exempel. Mm. Som utomstående kan det ibland vara svårt att förstå exakt vad man behöver hjälp med. Men jag har tänkt flera gånger när du och jag har käkat lunch till exempel, så är du liksom medveten om vilket bord som vi väljer på restaurangen. För då har du sagt en gång att ja, men det här är ett bra bord för det ligger lagom långt bort från de andra borden. För att om vi hamnar vid ett bord för nära de andra, då hör du allt som de säger. Då arbetar din hjärna på övervarv och tar liksom in för mycket information. Så. Mm, det kan vara svårt att blocka ut vad de säger som sitter på angränsande bord. Ibland funkar det och ibland hör jag bara vad de pratar om. Mm. Ja, det är tvättstugan och det är en postbox hit och dit. Det där kan bli ganska tröttande då. Vilket är
många som har NPF-diagnoser har känner igen. Mm. Du älskar ju verkligen simmande och vatten. Så här, vad är det absolut bästa med det? Vad känner du när du befinner dig i havet någonstans och simmar? Vad upplever du då? Ja, vart ska man börja? Folk betalar miljoner dollar för att åka med Elon Musk och få känna lite viktlöshet. Det kan man få känna för 40 kronor i Gnesa simhall eller helt gratis i en av Sveriges 100 000 sjöar. Det är en grej. En annan sak är att jag har byggt på att det där är att vara i vatten är som en slags frizon för mig där jag verkligen känner att ja, men det här känner jag igen. Och vattnet behandlar mig likadant varje gång jag är nere i det. Det är liksom inte orättvist på något sätt, utan jag vet vad jag får av vattnet och det är väldigt skönt och tryggt att känna det. Väldigt fin avslutning. Tack snälla Micke. Tack så mycket.